Mamma, här nere. Men de kan ju likväl hänga. Du kan säga vad jag ska säga. Ja, jag kan säga att nu är vi i fjärilsparken. Ja, men vi ser inga fjärilar för det är lite för kallt. Ja. Kan du säga det? Ja, men allt är bra. Och nu har jag koftan på mig. Fast sen mamma och pappa fick tjata en timme och jag grät lite. För jag ville inte ha någon kofta. Puss och kram, säger du. Puss och kram. Hej då, Sverige.